Måste överväga. Nej, men jag kan ta en AWP med ett coolt skin. Den där, William. Det där är fan pluspoäng i RL för. Snyggt, ja. William! Tack. Vad fan? Jaha, du dödade honom. Tack. Det var inte meningen! William, då får du kommenda mig som en bra lärare här. Snyggaste AWP-skottet William någonsin skjutit. William, vad gör du? Jag mår dåligt! Jag mår dåligt! Kommer mitten. Förlåt, Mackan. Jag vill bara att du kommenda mig för en duktig spelare eller något. Men William, det var ett snyggt skott i alla fall. Det var ett jävligt snyggt skott faktiskt. Ja. Men mer än så var det inte.